Vad lustigt. Den sa barrträd precis när jag klev fram här och började tänka på vad det var för sorts träd. Och sen sa den titta på. Ja, titta på. Vad läskigt. Är det någonting du vill berätta för oss innan vi åker? För vi ska åka hem och äta lunch nu. Mat. Ja. Hunger, ja. Ja. Ja, då drar vi. Okej. Anne tyckte jag han sa. Det är ju mitt namn. Sa du Anne? Creepy. Det lät faktiskt så. Då har vi åkt på en liten miniutflykt idag. Vi ska åka till stället där vi gifte oss faktiskt och köra en liten Ghost Radio. Och vi tog med lite niste idag. Ja. Vi tänkte visa vad vi har med oss. Kaffe såklart. Kaffe. Camaro-muggen. Termomugg. Och vad har du fått med dig mer? Det här är såna här potato farm. Det är japanska små kalla fries skulle man kunna säga. Väldigt gott. Innehållsförteckningen kan ni läsa där. Det är helt bra att äta. Inga problem. Ja, inga konstiga tillsatser. Nej, precis. Och, Potato farm. Ja, just det. Hokkaido premium potato. ser du den? Okej. Ja. Ja, sen har jag. Då ska vi se. Jag har nog åkt ner lite längre ner här. Den är här. Snygg påse. Ja. Här är de goda. Vad är det? Gissa vad det är. Tada! Red M&M's. Oj, The gott. best. Du är sån här M&M freak. Yes. Så du tar alltid med dig godis från USA. Den där brukar vi vräka i oss en jättepåse av på en vecka efter du har kommit hem. Just det. Och bara för att det är gott. Bara för att man Och för kan. att vi kan. Okej, idag så är vi alltså i Mariefred och ska gå till Gripsholms slott. Så haka på. Jag ska visa dig vart vi är. Oj, jag tänkte inte prata så mycket. Jag tänkte mer att jag skulle visa här. Gripsholm. Hej. Båt. Inte idag. Idag ingen båt. Båt. Din vapensköld. Ja. Där är vi nu. Ja, precis. Nu ska vi gå hit. Upp här över vindbryggan. Och så ut här. Runt. Där går den där.
stigen. Så ut här. Här gifter vi oss. Brygga. Så här ska vi köra en Ghost Radio. Gå till runstenen, kolla. Jag kommer inte ihåg vilka runstenar det var här. Skulle du kunna översätta det? Ja, det står ju faktiskt här. Tusentalet. Jesus. Och på engelska. Så man kan se. Clear as mud. Den här tycker jag var snyggare. Kolla, den här spökar. Spökar. Skylten rör på sig. Ja. Ser du? Så det är väldigt svårt att se, men skylten rör Det är på sig. någon som försöker säga något. Du, här kanske vi skulle ha kört Ghost Radio. Om det inte är så mycket folk sen. Men skylten rör på sig. Vänta, går det att filma den så här så att man ser den mot... Det är så otroligt svårt att hålla i den. Alltså hålla i kameran så att den är helt still. Den rör på sig lite grann fram och tillbaka. Det är likadant här. Inte den där. Skumt. Också från 1100-talet. Vi har ju en runsten hemma som också är från Tjärnbo kyrka. Som står uppe vid våran kyrkoruin. Vi ska gå upp dit och göra en Ghost Radio session någon gång. Okej, ska vi gå till Vi går till slottet. slottet? En riktig charmig vindbrygga. Så här skulle man ha det hemma. Då behöver man inte få oväntade gäster. Där har orangeri. Just det.
Pampig entré är det här. Isen ligger ju i alla fall här. Ja, jag såg hans spår efter skridskon. Ja. Så de åkte bevisligen på isen. Det är en kille som har sån där under båten så det håller isfritt. Ser du några spöken? Nej. Jag ser en duva. Inga spöken. På kvällarna kan man ju se att det lyser i en del av de här fönstren. Men där ute i den där orangea delen där borta, där tror jag att det bor folk. Det var kul där. Titta på det där fönstret som sitter första I- steget upp här in precis in- efter svängen. Det är liksom, de har liksom byggt till. Det har ju varit det har ju varit där en gång tidigare, men sen har de byggt på. Nu är duvan där. Det är lite konstigt. Ja. Fängelsehåla. Den där duvan kanske är någon som är här och vill prata. Det är 2. Ja, de är 2 nu. Här ute är bryggan där vi gifte oss. Ja, just det. Do you remember? Du. 2010. Bra årgång. Ja. Här ser det ut som de har slängt upp fönster lite hur som helst. Ja, faktiskt. Så vi behöver ha ett hål här också så vi får ljus in. Så vi gör ett hål till. Nej, men vad säger de här borta också? Kanske vi måste ha ett. Det här är ganska nyligen renoverat. Man ser att det är en annan färg här. Men du, den där är jättekonstig. Den där som ligger ner där. Den här vita. Ja, just det. Ser du? Det finns Ja. någon där- det är en där uppe också. Det är ett fönster som är på, som har trillat i kull liksom. Ja. Konstigt. Ja, faktiskt. Och här ligger mina 2 kaninpipor. Stadiga pjäser. Ja. Eftersom om det kommer något ovälkommet folk från vattnet. Tager du? Ja, det Ja. gör jag. Återigen. Ja. Så kom du här kom du över bryggan. Som en liten fe. Ja, som en fjäder så lätt. Ja, Här har man fin vy över slottet också.
Okej. Och slottet är här och den händer. Ja, jag fryser om händerna. Ja. Den sa revolutionerande. Revolutionerande sa den alldeles nyss. Mm. Det låter som det är en kvinna som är här eller en man. Förlorad. En man som har ljus röst. Jag vet inte. Vem är det som vi har med oss? Vad sa den? Bakterier. Jag hörde inte riktigt. Nej. Och så ser jag lite dåligt genom telefonen. Okej. Är det någon som är med oss som vill säga någonting, berätta någonting om den här platsen? Affärerna. Ja. Kanske var någon affärsresande som kom till den här bryggan. Ja, det vi pratade om nyss, att de har kommit sjövägen här från Stockholm via Mälaren in här till den här bryggan som är ganska gammal, men det här är nog inte originalbryggan såklart, för då hade den ju varit helrutten. Och sen är vägen in till slottet där. Konstgjorda. Har du någonting, någon yrkestitel? Vilket år är det? Silvret. Kanske var en sån här silversmed. Det gick säkert åt mycket silver i det här slottet på den tiden när det var fullt bebott. Ja, det var ju det material man hade också. Vi vet ju en kille som har berättat att de har dykt här ute. Och de har hittat jättemycket gammalt porslin och silver. Det är tydligen inte så många som har dykt här än. Så det finns jättemycket saker här ute. Vad heter du? Sen. Det är någon som är sen. Vill du berätta vad du heter? Strålen. Strålen sitter på hästen. I foten. Aha. I hoven menar jag. I foten. Men det kan vara en annan stråle. Solstrålen. Vill du att vi ska gå närmare slottet? Är det någon annan som vill prata med oss om vi går närmare slottet? Nu förlorar vi signalen. Det kan ju vara så att det är skörd. Det kan ju vara så att det är någon annan som vill komma. Ja, det fanns säkert mycket bönder här. Och gamla ladugården, slottsladugården, den låg där borta bakom parkeringen som vi stannade på. Och den brann ner för något år sedan. Så det finns ingen ladugård kvar. Och det var det som de gjorde om till Grafikens hus. Och där har de haft både alltså hästarna och allting som var runt lantbruket här. Vi
flyttar oss bort till porten in till slottet och ser om vi får någon kontakt där. Det här är ingången till slottsgården. Nu är det låst där. Sen finns det lite fängelsehålor och sånt runt omkring. Här ser man rakt igenom. Hallå? Ingen aktivitet? Nej, det går tydligt. Det filmar utanför dem där. Det är liksom original. Här är en häftig dörr. Här är också en eller någon hålrum inne. Här ser man också ända rakt igenom. Det där är jättegammal. Vilken smideri. Ja. Nej, den där rör också på sig. Eller? Det lät ju om den. Ja, men det är för det droppade ner precis på. Jo, men kolla. Alltså, jag tror att den rörde på sig också. Den med. Om du ställer det här innanför så slipper du få snäppet. Ja, det är ingen fara. Nu har vi aktivitet här precis vid ingången. Orimligt. Nu var det en väldigt mörk mans röst. Precis vid ingången till slottet. Vem är det? Fjäder. Vem är det vi har pratat med? Vad heter du? Du kan prata så hör vi vad du säger. Vaktar du slottet? Dimman. Och här är det säkert dimma åt. Vad heter du? Han var inte sådär supertalför. Okej, om du inte vill prata så flyttar vi på oss. Okej, då går vi. Precis när vi skulle gå så säger han i mörker. Om man har dött och är på andra sidan så är det säkert ett mörker. Eller också så vill den att vi kommer hit när det är ett mörker. Vilket skulle vara naturligtvis ganska mycket läskigare. Svag signal. Har vi tappat signalen? Svag. Mm. Precis när jag stänger av, då börjar det igen. Mm. Hon slog mig. Vem var det då? Det kanske var någon som jobbade här som blev så här slagen. Ja, för det gjorde man ju förr i tiden så. Det här är teatertornet där Gustav III:s teater var. Det är renoverat så de har alltså målat dit tegel. Fast det är inte riktigt tegel men det är ett gamla teglet sitter under putsen. Okej, ska vi gå ut mot den här platsen med träden här ute tänkte jag.
Det är en liten balkong. Har vi någon med oss? En kvinna? Ja. Ja, det var någon som bytte till en kvinna. Vad heter du? 75. Kanske någon som har blivit 75. Nu ser vi ut över viken här. Har du bott här? Eller du kanske har ägt slottet? Månaderna stod det. Ja. Vad är det för årtal? Händer. Jaha. Jag stod precis och tänkte på att jag fryser om min hand för jag hade inte handsken på mig. Jag har sett på mig handsken. Är det roligt att få besök här? Gravsten. Du kanske vill ha besök vid gravstenen? Ska vi gå ut på... Är det en gravsten det där? Eller? Jag vet inte. Vi går och tittar. Något monument. Vi går och kollar. Cykeln. Här är ingen gravsten. Här är som en sten som de har staty på. Det ser ut som någonting man ställer en staty på. Som det har stått någon staty där. Så vi går till nästa, där är det ju också någon plupp. Här ser man ju vilken skillnad det är på den gamla och den renoverade delen. Eller gamla, alltså den som inte är renoverad. Det är renoverat i olika omgångar.
Vi fick aktivitet igen. Slåss. Någon som slåss. Och så sa han begravning. Här uppe ligger fängelsetornet. Med fängelset som var där. Jo, det var Gustav Vasas äldste son, Erik den 14. Han kände sig förföljd av sin halvbror Johan den 3 och fängslade honom därför i ett rum i teatertornet. I teatertornet? Det tornet alltså. Hustrun Katarina Jagellonica låstes också in och under fångenskapen föddes Elisabeth 1564 och Sigismund den 3 1566. Och sen när Erik släppte ut familjen efter 6 år spärrade Johan in Erik i fängelsetornet och fejden fortsatte. Så det har varit dramatiskt på det här slottet. Svårt, så. Vårt? Svårt. Tänk om det är han. Erik? Ja, eller Johan. Eller Sigismund? Ja. Eller Gustav Vasa. Nej. Ja. Det var ju det han skulle ha en föreläsning om. Mat och det. Peter Land. Ja. Vill du berätta vad det heter? Vad är det för årtal? Det är bra att du är febrig nu. Det var ju mycket slåss och det som var nyss. Men nu är han fredlig. Eller så försöker han bara... Nej, inte troligt. Eller så försöker han bara lura oss. Var precis det jag tänkte säga. Ja, just det. Ja. Bara lurka in oss i att det är bra. Men sen är vi inlåsta här. Är det någonting du vill berätta för oss innan vi åker? För vi ska åka hem och äta lunch nu. Mat. Ja. Hunger, ja. Ja. Mm. Ja, då drar vi. Okej. Ja, ett paradis. Ja. Får man äta det? Hemma är det ett paradis när man får mat. Vad är det för årtal? Ljusare. Ja, gå mot ljuset. För jag tänker om man dör långt tillbaka i tiden så tror man kanske fortfarande att det är det årtalet. Ja. Om man dog. Ja. Är du en av kungarna som har varit här? Det var spot on eftersom man inte... Det är svag signal. Jag tror vi tappar signalen. Han vill inte röja sin identitet. Han vill inte röja sin identitet. Hagar. Mm. Eller Hagar. Hagar antagligen. Jag tänker kanske hette Hagar. Erik Hagar. Tack för att du ville prata i alla fall. Vi går vidare. Det där är fängelsetornet. Och det där andra är griptornet. Vad stod det om det då? Själva det där. Det större som man ser där. Fängelsetornet. Det är det, Det är den där lilla där. Mm. Det är den första här. Och sen kommer nästa. Sen är den Griffin Tower. Ja. Griptornet. Jo, men när vi var in där så gick vi upp för en liten smal trappa. Det var det där tornet där de hade griptorn. De hade ju... alla, vad heter det, vapen? Just precis. Svärd och... Ja, det var just det. Värjor och värjor och sånt. Där. Och skjutmusköter. Det är därför det heter griptornet. Ja, just det.
Där var tror jag. Men det känns som att det skulle kunna vara så. Och fängelsetornet, det var ju där. Det var ju också runt. Vi var ju in där. Så det var ett hål i mitten där. Rakt ner. Ja. Okej, ska vi gå ut på den här lilla grejen och se? Det finns... Det är ett solur då. Ja, det är Det ser ut som en pinne som Ja. lutar. Då finns det inga gravstenar här. Ja, det vet jag inte. Nej. Ja, alltså stenar har spelat ingen roll. Nej. Det är fortfarande av fotografer. Nu kommer det nästan som hagel. Soluret ska visa tiden och Mälaren, vattenvägen. Står det. Tänk på den här träden. Ja. Det var ju ett jättefint solur där. Kom och titta. Jättefint. Just det. Nu behövs det bara lite sol Ja. så vi kan se vad klockan är. Ingen aktivitet här. Nej, ingen aktivitet. Okej. Men kolla framåt. Det är ju... Gå fram och krama den. Ska jag ta den där? Jätteträd. Min hand på andra sidan här. Ja. Vilket bautaträd. Förstår om en sån där gren går av där uppe. Ja. Då är man död alltså. Som de andra dög. Då får jag komma och prata med dig i Ghost Radio. Ja, så är det. Hej. Den där är också ganska grov alltså. Den är säkert fått flera 100 år. Det är ganska lustigt den här utbyggnaden där. Ja, Den är ju helt skild ifrån det här. ja. Som är runda torn och så helt plötsligt blir det en sån där byggnad. Som är helt kantig. Ja. Men det var en sån här vinge va? Att man ville ha en flygel så man behövde kanske mer rum Ja, för gäster. just det. Jag tänkte hon som vi pratade med först där, hon pratade ju om en gravsten. Det var ju en kvinna. Kanske var en snackare som står där. Ja. Vem är det här då? Nej, står ju inte vem det är heller. Det är ingen aktivitet nu heller då. Nej. Okej. Här är en trappa ner. Man kan komma med båt här. Fara över till grannen. Ta en liten afternoon tea. Det är häftigt att komma med båten. Ja. Här borta ligger parkeringen där vi har bilen stående. Okej. Här är nog skottkontot också. Ja. Vad står det? Det är gudinnan Hebes som står här. Gudinnan Hebes. Goddess Heb.
Goddess of Water and Youth. Jag var tvungna att fixa en grej på iPaden och precis när vi gjorde det. Vi står ju här vid Hebes. Titta upp. Titta på. Titta på. Så. Jaha. Den sa barrträd nämligen när vi startade den. Vi står hjärtslag. Vi står ju här vid statyn Hebe, gudinnan Hebe. Vem är det vi pratar med? Det är ingen aktivitet. Inte stan. Vad lustigt. Den sa barrträd precis när jag klev fram här och började tänka på vad det var för sorts träd. Och sen sa den titta på. Ja, titta på. Vad läskigt. Okej, vi går vidare. Det är en del andra som är ute och går också här. Det är söndag eftermiddag idag. Det är lite så här snöigt i luften, men det är fortfarande ganska okej temperatur om man inte står still för länge. Det är tänt i orangeriet. Vi går nära de där Ja, det kan vi göra. hålen. Ja. Men här vet jag i änden att det bor folk i den här delen. I den där delen och här bor det folk. Men den där byggnaden då, vad är det för byggnad? Ja, den fanns utritad på den där kartgrejen. Du filmar ju den så då kanske Ja. man kan se. Den var numrerad tror jag. Ska vi gå där då istället för att gå här? Eller? Nej, jag tycker inte det. Nej, okej. Ska vi gå närmare slottet? Här borta under fängelsetornet. Och se om vi får någon aktivitet där. Jag tror inte vi var ju aldrig på den här sidan om tornen. Här är nog gamla kryddträdgården. Här odlar de olika örter och kryddor på sommaren. Riktiga fängelsehål. och det där var fängelsetornet. Så Det här är det. Och det här är själva det här där griptornet. Griptornet. De har vapen. Ja. Fina fönster. Ser du? Det är olika färg på glasen. Man kan ju undra om det där är en toalett som sticker ut där i hörnet. Ja. Varför skulle det annars vara? Eller om det är typ något sånt här som man tömmer vattnet ut där. Det är ju som ett hål upp. Här ser man att det snart är vår i alla fall. För det är små, Knoppar. ja, som bidekissar nästan som tittar ut. De har satt in ett litet fönster bredvid det stora och den där runda grejen. Ja, där uppe ja. Ett jättelitet fönster. Vad lustigt. Helt udda.
Ja, vad skumt. Jag gillar de här utkasterna där uppe. Ser du? Den ser ut som drakhuvuden. Och där är mer sånt där som vi såg i snideriet på porten där på andra sidan. Ja, De här svarta ja just det. som sitter i På väggen där. hjärnan. Ja. Ingen aktivitet. Nej, det är ingen aktivitet. Ingen närvaro. Wow. Ingen aktivitet. Ingen aktivitet. Fortfarande ingen. Titta, det här är snyggt. Ja, kronan. Det är en krona. Ja. Drottning, krona och drottningflygen. Nu är det aktivitet. Närvaro står det. Okej, nu har vi aktivitet igen. Vem är det som är med oss? Om du pratar så hör vi vad du säger om du vill prata med oss. Är det någon som är inne i slottet som vill prata med oss? Du får gärna experimentera med den här Ghost Radion. Om du pratar så hör vi dig. Vad heter du? Ingenting du vill berätta om slottet? Om du har bott här eller om du har varit fängslad? 36. Kanske var någon som var 36. Har du varit här i den här fängelsetornet? Har du suttit in? Käke, stod det. Käke. Ja. Har du suttit inlåst här i fängelsehålet eller fängelsetornet, eller har du kanske varit en vakt som har vaktat dem som har suttit inlåsta här? Är det du som är kungen? Vi vet ju att du är här. Du får gärna prata med oss. Vass. Och det brukar det vara här nere, va? Ja, det är fullt med vass inne i viken där. Vad är det för årtal? Underbart. Är kort. Trivs du här? Borttagen. Borttagen. Är det någonting du vill hälsa?
Vad är ditt yrke? Hjälp. Det är klockan 3. Vill du ha hjälp? Vad heter du? Så. Prat. Men Det är ju fängelsehålan här, så det är ju antagligen relaterat till någonting. Kolla in det där fönstret som är liksom i hörnet där, i mitten. Ja, där ja. Jaha. Ungefär som de kom på undan för undan att här måste vi ha ett ljusinsläpp. Ja. Vi har dåligt med elektrisk belysning. Det är ett gammalt lås. Ja. Hallå? Är någon här? Får gärna prata med oss om du vill. Om det är samma person som har varit inlåst här. Eller som har begått ett brott. Trolös. Jag tänkte säga, jag tror det är nu är det en kvinna. Ja. Tänkte jag säga innan jag Jaha. hörde rösten. Vem är det vi har med oss? Vad heter du? Sa han? Begal. Alltså, så inte vad det stod det. Kolla där då. Svävare. Ja. Jäkla liv på den där. Vet inte. Blockerade. Grön. Jaha. Ja, det är de där nästan. Jaha. Jäklar. Landskap. Undrar vart de åker. Åker de in till Mariefred kanske? Eller åker de bara runt och buskör? Jag tror de bara vill köra. Oj, vilket ljud det blir av. Fråga. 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 Vill den få en fråga? Ja. Vem är du? Vad heter du? Glasen. Jag pratar ju om glasen här i fönstren. Ja. Det var så här färgade, jättefina glas i de här fönstren. Hon kanske jobbade här förresten. Som någon sån här serveringspersonal. Som servade de här som bodde här. Har du varit tjänstefolk på slottet? Ja, någon gång på 1400-1500-talet.
Varv. Ja, det säger mig inte så mycket. Kanske fanns ett varv här. Ja. Vill du säga vad du heter? Eller vem du jobbade för? Jobbar du för kungen? Jag har ingen signal nu. Jag tappar signalen. Köket jobb. Stängde du av? Nej. Nej. Ja, nu lurar de inte mig här alltså. Vad roligt. Ja, men nu har vi ingen kontakt längre. Tack för att du ville prata med oss. Här är ju köksträdgården. Och vi pratade ju precis med hon som hade jobbat i köket. Och när man ser in här, där går man in på innergården. Och precis innanför här så ligger gamla köket. Alltså slottsköket eller vad de kallar det för. Så de som jobbade i köket, de gick ut här och plockade kryddor och köksväxter. Så hon kan mycket väl ha jobbat i köket. Har du ingen aktivitet? Nej. Nu kom jag på vad det hette. Det hette Kronköket. Där fikade vi efter vi hade gift oss och bjöd på bröllopstårta. Och det där huset kommer jag inte ihåg vad det var för något i. Det är inte det de kallar för varvet. Nej, det kan det ju inte vara, för då borde det ha varit plats för båtar också. Det känns ju mer som en typ smedja eller någonting. Jag skulle kunna ha. Det låter någon slags frakta till exempel mat. Skulle man kunna tänka sig att det där var ett ställe de tog emot det. Ja. Det gjorde de inte vid slottet. Men det gjorde de ju här naturligtvis på baksidan. Just det. Som dörrar in här. Eller som luckor. Här är det galler bara. Ingen aktivitet. Nej. Ja, de odlar ju någonting inne i växthuset. Jag tror vi kan gå över den vägen. Tvättstugan. Ah, tvättstugan är det där. Det där är tvättstugan. Förstås. Just det. Så vi kom in här Där borta på vindbryggan. och så har vi gått runt här. Så har vi gått ut där, dit bort till Lindlunden. Till soluret, Hebes rundel. Och tillbaka in till köksträdgården här. Och så har vi gått här. Och nu är vi här. Köket. Kronköket ligger här. Där trean. Där är kronköket. Så där såg man in liksom från köksträdgården. Och där är växthuset, vindbryggan. Kärleksholmen heter den där lilla holmen. Mm. Mm. 1370-talet började de bygga. Mm. Bo Jonsson. Och det lustiga är då att Gustav Vasa, han ägde gårdarna som var närmast kyrkoruinen i Ärja. Det betyder att han ägde våran gård. Det här är också som en brygga ut. Ska vi gå runt och titta hur det ser ut där? Privat står det där. På den Nej, här okej. huset, så inte vi ska gå där.
Vi går inte runt och tittar hur det ser ut där. Ska vi gå ut där? Ja, det var häftigt. Anne tyckte jag han sa. Det är ju mitt namn. Sa du Anne? Creepy. Det lät faktiskt så. Närmare. Okej. Så här. Kom gärna närmare. Vad vill du? Jag är här nu. Kan man mena närmare, att vi ska gå närmare åt det här hållet? Ditt misstag. Mitt misstag. Mitt misstag. Mm. Okej. Du kanske trodde att jag var någon annan.